gör kusinen. Oj, ja, han har slagit sig där. Han har nog rivit sig. FC Barcelona står det på det fina märket som du tittar på där. Vilken goding det ska du stå här och titta. Ja. Ser du som han skrattar? Han busar med dig. Han busar med dig. Är du också fram och titta på den, Erik? Är du också fram och titta på den? Oj, titta. Titta. Wow! Ja, men moster är kvar här bak. Ja, moster är kvar här bak. Ja.